Tack så mycket för det, och tack alla de som har arbetat med att göra den här manifestationen möjlig. Här i Stockholm, men också i London, i Washington och i många andra delar av världen, så protesterar vi mot de övergrepp på yttrandefriheten som systematiskt pågår i Egypten. Det här är ett viktigt tillfälle för alla oss som vill gjuta nytt liv i klassiska idéer om yttrandefrihet, om mänskliga rättigheter, om demokrati. Det här är viktigt för att protestera mot att en 22-årig juriststudent, bloggare, sedan i vintras har suttit fängslad bara för att ha gett uttryck för sina åsikter, för sina uppfattningar och för sina känslor på en blogg. Det är ett viktigt tillfälle att stå här idag och protestera mot det fängslandet. Jag tycker också att det är en ödets ironi. Karim, uppvuxen i Alexandria. Alexandria som borde vara känt för att det en gång hade världens största bibliotek. Vara känt för just tryckfrihet, för kunskaper, för böcker, för det tryckta ordet. Nu snarare börjar förenas med någonting annat, nämligen förtryck, förföljelse och förnekelse mot människors rättigheter att göra sin röst hörda. Karim står för det motsatta, vi står för det motsatta. Vi vet också att det är många andra i Egypten som protesterar mot förtrycket och förnekelsen av yttrandefriheten. Vi ser att det är många troende muslimer som inte håller med i sak, men som är mycket klara på att rätten att göra sin röst hörd, rätten att framföra sina åsikter, ska vara centralt också i ett samhälle som Egypten. Jag tror att det är viktigt att de här inne, de på andra sidan, vet en sak, och det är att vi ser dem. Vi blundar inte, utan vi kommer fortsätta följa vad som sker, vad som händer, vilka ställningstaganden de tar. Och det är viktigt för dem att veta att den kampen bedrivs här i Stockholm, på gator och torg. Den bedrivs på nätet. Den kommer också föras i riksdagshuset. Det är viktigt att skicka med detta. Så stort tack för alla som har kommit hit idag. Vi vet att arbetet bedrivs här i Stockholm, här också i London och i Washington och i många andra delar av världen. Det borde ge oss energi att fortsätta arbetet. Tack så mycket.